Hallå, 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 hallå. Hallå, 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 hallå. Nej, men hejkligt välkomna i alla fall till ny YouTube med mig, Fredrik Stenby. Jag ska köra lite ögonsminkning tutorial och det ska vara lite brun, kopparfärgad, inspirerad. Vi lär märka se hur detta slutar. Och vi kommer börja med den här paletten från I Love Makeup, I Heart Makeup Wonder Palette som heter Chocolate Wise. Och så ska vi börja med den här färgen som är en ganska ljus och fin brun färg. Så vi ska börja med creasen för att bygga upp en början. Så vi börjar med creasen. Och nu är påbörjat att definiera creasen, så kommer vi göra lite mörkare under den här bruna färgen. Alltså jag har ingen aning vad någon nyans heter. Det fanns lite platta på först och så allt det heter. Men det är som sagt spår för kändisning väldigt länge. Och nu så ska vi då mörka upp här på utsidan. Skapa djup och definition så att någonting händer. Och för att verkligen skapa det här djupet i creasen så ska vi ta Huda Beauty paletten här. Och så ska vi använda färger som heter Black Trifle. Vi ska dabba in lite här, få lite svart nyans. Och det här är liksom, det här är så tråkigt tycker jag. Så jag tycker oftast inte ögonskuggpaletter har verkligen så här nice, bra, svart palett. Utan folk är svart också. Nej. Det är som girls, folk bara, man vill ha ett, inte, Och den här ska du ta precis där creasen slutar, eller börjar beroende på vad man ser på det. Och bara skapa lite djup och definition och skugga. Och till Love & Lash Line så kommer vi ta den här paletten från Huda Beauty. Och det du får tänka på när vi använder Love & Lash Line är att vi får en sammanhörighet med här uppe. Så det blir en liten sammanhörighet. Och då kommer vi använda den här färgen som heter Coco. Inte för mycket, inte för lite, utan vi vill ha lagom. Och mitt tips är att kolla lite snett uppåt och sen väldigt sakta men säkert bygga upp. Och sen är det viktigaste också att alltid blända, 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 blända. För att inte kunna harsha skarpa linjer. Ni vill alltid blända, blända. Speciellt här under. För här kan det verkligen se dött och tråkigt ut. Ifall du inte har bländat. För det vill du inte. Du vill så snatch ut. Och fantastiskt vacker. Och för att verkligen få vår inner corner och skina. Som är verkligen så här den här Cooper. Vi vill ha. Så kommer vi ta en lite concealer på sådana. Oj nej. Katthår bort. Bort, bort. Med katthåret bort, bort. Ska vi ta lite concealerborste, toppa lite så här. Och jag brukar ta en ganska ljus concealer eftersom att jag ändå vill att det ska poppa ut och verka så här. Och då har jag som ett klipp till er. Dutta lite så här precis vid lashlinen. Precis så. Så ni har där. Kolla upp. Och gör så här. För då kommer ni få som en liten linje här. Jag vet inte om ni ser den. Men det är en liten linje här. Och följ den. Så kommer inte sen concealer komma utanför på en annan ögonskugga, utan ni vill ju ha den. Precis där ni vill ha den. För att vi kan få det här att poppa till den fantastiska fina kopparfärgen vi vill ha, kommer vi ta Morphe 35M-paletten. Jag vet absolut tyvärr inte vad färgen heter, men jag tänker den här fina glittriga nyansen kan vara verkligen koppar och bemig. Så du börjar med att ta väldigt mycket produkt på din borste, verkligen gräva, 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 gräva. Ta en setting spray. Och ta lite så här eftersom att ni verkar få det här glow till pop. Och nu ska ni få det precis här där ni tog concealern för att verkligen make this a poppy look. Och för att verkligen få det här poppa det här sista extra steget så kommer vi ta Morphe 35F-paletten. Och sen ta en av de här ljusaste färgerna för att verkligen bam bam bam. Och sedan köra precis här inne i kornet för att verkligen make this a glow. Och så är det viktigt att inte glömma brynbenet för den vill också få lite kärlek och glow och bara skina på sitt egna vis. Då ska jag bara sätta på mig fransar och det ska jag tyvärr göra på kameran så kommer jag verkligen se. Alltså jag kommer se ut som en häffarklump så bara vet inte vad jag gör. Så jag kommer alldeles strax att komma tillbaka till er. Då har vi kommit så här långt i alla fall och då är det dags för läppar. Och läpparna kommer också vara lite koppar. Bara glitterinspirerade så själva ögonmakeup så vi får en hel helhet i detta. För jag känner vi kan inte bara komma med typ så här mörka kopparläppar och sen köra orangea läppar. Eller det kanske man kör med, jag tänker typ såhär skrik lila läppar. Nej, det blir inte riktigt bra. Så att vi känner vi måste få någon helhet här. Så vi kommer börja med en läppliner som heter Cream Dream 06 från Kix. För att verkligen först definiera ut läpparna. Och det ska ge ett litet tips till ifall ni gör så här först. Och sedan tar läppstift eller liquid lipstick. Så blir det mycket lättare att inte komma utanför och för då har ni en linje som redan följs. Och till själva läpparna kan vi använda Catching Fill från Colourpop som är en satirläppfärg. Vilket betyder att satir är inte helt matt, inte helt glans, utan en glansig mattfärg. Om ni förstår vad jag menar. Liksom inte helt glatt, inte helt matt, inte helt glansig. Så det är en kombination av allt. Och vet ni vad det blir? Lagom.
Det blir lagom. Och för att vi kan få det här glittret och glammet till våra läppar med, så kommer vi ta ett glas ifrån Colourpop med som heter Wham. Och sen avslutas såklart med Fix Plus, eftersom att det är den bästa fixeringssprayen, setting-spray som jag någonsin varit med om. Och sen låt allting torka in. Det här är min brun, koppriga ögon-makeup tutorial look med lite koppar, glittriga läppar, alltså extra till. Vad ska jag säga? Jag tycker att detta var jättefint och jättenice. Jag vet inte riktigt vad ni tycker, men alltså jag tycker verkligen att det har varit en väldigt nice look i alla fall. Ni får jättegärna tumme upp ifrån ni också gillar looken. Och skriv eller någonting om ni vill se mer ögonskugga tutorials. Eller vad ni vill se, jag vet inte riktigt vad ni vill se. Eller sin gällning och hur kommenterar och sitta och skriver bara fint. Vad bra, man bara, vad menar ni? Nej, men det var allting för idag i alla fall. Hoppas ni gillade videon i alla fall. Får ni att trycka på tummen upp. Trycka på prenumerera eller trycka här och så för kommande föregående video. Eller rekommendera video. Så hörs och syns i nästa video. Glöm inte bort att jag älskar er. Pussar och kramar.